Hej. Ja, jag ska läsa en ny saga. Den här är nog också lite kort, tror jag. Den är skriven av Ulf Lövgren och heter Albin och det märkvärdiga paraplyet. Den kanske är rolig. Den har jag läst när jag var liten. Jag kommer knappt ihåg den faktiskt. Det här är sagobok från när jag var liten. Eller liten. Ja, rätt så liten. Då börjar sagan. Det här, det är Albin. Han är på väg att hälsa på sina vänner. Farbror Ludvig, Ferdinand och papegojan Ottilia. Nu är han framme vid Ludvigs gula hus. Det ligger i en stor trädgård. Stor trädgård. Oj, titta. Här bor Ferdinand med papegojan Ottilia. Och Ferdinand, han har sin säng ute i trädgården. Han tycker så mycket om frisk luft, säger han. Det gör Ottilia också. Hej Ferdinand, säger Albin. Hej Albin, säger Ferdinand. Roligt att se dig. God morgon, ropar farbror Ludvig som cyklar förbi på sin stora cykel. Vänta, säger Ferdinand. Du har tappat ditt paraply, farbror Ludvig. Men farbror Ludvig, han har redan hunnit försvinna på sin cykel. Akta dig för paraplyet, Albin, säger Ferdinand. Man vet aldrig vad som kan hända när man slår upp det. Det kan väl inte hända något särskilt bara för att man slår upp ett paraply, säger Albin. Nu är jag så nyfiken så jag gör det i alla fall. Och Albin, han slår upp farbror Ludvigs paraply. Och i samma stund som han gör det, vad händer då? Åh nej! Så växer Albins ben 1000 meter upp i himlen. Vad är det här för paraply? Tänker Albin förskräckt. Mina ben, de har blivit 1000 meter långa. Så här kan jag väl inte gå omkring. Åh nej! Shit, vad läskigt. 1000 meter långa ben. Men strax så krymper Albins ben och blir som vanligt igen. Åh, så skönt att jag slapp gå omkring med 1000 meters ben, tänkte Albin. Det hade blivit besvärligt i längden. Och nu svävar han fram högt, högt över jorden. Och vilken trafik det är där uppe ovanför molnen. Så många ballonger och så många luftskepp och så mycket, mycket folk. Ja, det var många. Väldigt många människor som var där uppe. Och en liten katt också där. Det var mycket folk. Nu ska vi se. Har ni sett? Där flyger en pojke med ett blommigt paraply. Det är absolut förbjudet, ropar en gubbe med stora mustascher. Man får inte
du ha någonting blommigt här uppe ovanför molnen. Randigt och prickigt, det går mycket bra. För det är både snyggt och trevligt. Men blommigt, det är ju förbjudet. Det vet ju alla. Jaså, är allt blommigt förbjudet här uppe? Det visste inte jag, säger Albin. Ta genast fast honom, ropar en gubbe i grön rock med gula prickar. Det är nog bäst att jag slår ihop paraplyet, tänker Albin oroligt. Och så gör han det. Åh nej, vad händer då? Då ramlar han väl ner. Ja, titta. Vilken tur att Albin slog ihop paraplyet. Han ramlar rakt ner i ett träd utan att slå sig det minsta. Där kan de arga rymdfararna inte få tag i honom. För de sitter nämligen fast uppe bland molnen. Där lurade jag dem allt, tänker Albin. Jag undrar om jag vågar slå upp det här konstiga paraplyet igen. Man vet ju aldrig vad som kan hända. Men jag är så nyfiken, jag kan inte låta bli. Så nu slår jag upp paraplyet igen. 1, 2 och 3. Oj. Det här, det ser ut som en djungel. En djungel. Det där ser ut som en, inte djungel. Titta, en pojke med randig tröja, säger en blommig elefant. Det går inte för sig, ryter ett prickigt lejon. Prickigt och blommigt går bra. Det är snyggt och det är trevligt. Men randigt, det är förbjudet. Det vet ju alla. Det är nog bäst att jag slår ihop paraplyet igen, tänker Albin förskräckt. Och det gör han. Stackars Albin. Vilken tur. Alla djuren sitter ju fast i djungeln. Och hur de än sträcker sig så kan de inte få tag i Albin. Fast det där prickiga lejonet nådde nästan ända fram till hans tröja. Usch! Det var nära ögat, tänker Albin. Blommiga elefanter och prickiga lejon. Jag har aldrig sett på maken. Såna djur finns väl inte? Jag undrar om jag skulle våga slå upp det här paraplyet en gång till. Bara en gång till. För att se vad som händer. Ja, nu gör jag det. 1, 2 och 3. Men, vad nu då? Paraplyet har visst tagit med Albin till ett sjörövarskepp. Ohoj, kapten, ropar en sjörövare. Har ni sett en pojke där borta? Han har en prickig mössa. Det går inte för sig. Nej, det går inte för sig, säger kaptenen barskt. Randigt och blommigt, det går bra. För det är både snyggt och trevligt. Men prickigt, det är förbjudet. Det vet ju alla. Ta genast fast honom. Oh shit. Det är nog bäst jag kommer härifrån. Fortare än kvickt, tänker Albin. Och så hoppar han ner i havet med det blommiga paraplyet. Åh nej. Stackars Albin. Och Albin. Han hoppar ner i havet där. Och Albin, han snurrar runt flera gånger i luften. Innan han hamnar i havet.
Och vilken tur att han hade paraplyet, för det blev som en liten båt. Åt Albin. Och det dröjer inte länge förrän Albin flyter i land på en strand. Och vem står där om inte farbror Ludvig? Så bra att du har hittat mitt paraply, ropar han. Jag har ju sökt efter det överallt. Ja, jag är så glad att bli av med det här paraplyet, säger Albin argt. Det händer så konstiga saker varje gång jag slår upp det. Först får ingenting vara blommigt, sen får ingenting vara randigt och till sist får ingenting vara prickigt. På det sättet passar jag ju ingenstans, säger Albin. Det är inget särskilt med mitt paraply, säger farbror Ludvig. Det är bara det att när jag slår upp det här paraplyet, då blir allting i hela världen rutigt, säger farbror Ludvig. För det är ju både snyggt och trevligt. Det tycker nog alla. Ja, nog tycker jag att det där var ett märkvärdigt paraply i alla fall, säger Albin. Och skrattar åt farbror Ludvig som flyger iväg med sitt rutiga paraply. Vilken saga. Den hade jag glömt, den här sagan, att den var så. Den var kul. Albin och det märkvärdiga paraplyet. Ja. Tänk vilket konstigt paraply. Tänk om du har ett sånt hemma. Undrar vad som händer då. Ja. Så. Det var två sagor. Vem bultar på min dörr? Och så Albin och det märkvärdiga paraplyet. Det är roligt att läsa saga till dig. Ja, så här på video. Det är lite skoj. Du får sova jättegott, Vincent. Drömma vackra, fina drömmar. Drömmar som du blir glad av, får du drömma. Sådana som man skrattar i sömnen av. Ja. Sådana drömmar man drömmer. Och så när man vaknar på morgonen så känns det så här, jättebra. Man vaknar på så här bra humör och man är glad och man känner sig lite nyfiken så här, vad ska hända? Såna dagar. En sådan dag man är sådär jätteglad att man bara vill krama sin mamma och sin syster och sin, ja, och sin pappa också. Ja. Så glada dagar. Ja. Du, jag älskar dig jättemycket. Puss och kram. Så gott. Mwah.